Uppgift nummer 32, eller 38, funktionen jag skriver där. F av x. Oj, vad händer där? Är lika med ax upphöjt till 2. Där a och b är konstanter. Så har vi a, f' x då. Så har vi 2ax. Så har vi då a och är 4 och b är 3. Så har vi f'. Vi har bara a ju. Så har vi x. Så har vi 2 multiplicerar med 4 multiplicerar med x. Så har vi 8x. B. Då a är 4. Och b är 3. Har ekvationen f av x är lika med f' x. Så har vi f av x är lika med 4x upphöjt till 2, addera med 3. Och f' x är lika med 8x. Så det skulle vara lika, så har vi 4x upphöjt till 2, addera med 3 är lika med 8x. 4x upphöjt till 2, subtraherar vi båda led med 8x. Så har vi minus 8x, addera med 3 är lika med 0. Så har vi, om vi dividerar allt med den här då med 4, så får vi 4x upphöjt till 2, subtraherar 2x, addera 0,75 är lika med 0. Så vilken formel är det då? X är lika med negativ 2, dividerat med 2, subtraherat med negativ 2, dividerat med 2 i kvadrat, subtraherat med 0,75. Så har vi 1, adderat med subtraherat med roten ur 1 subtraherat med 0,75. Blir det 1 adderat med subtraherat med 0,25 blir det, så blir det 0,5. Så har vi x av 1 blir det 1,5 och x av 2 blir det 0,5. Vad är frågan? Två olika reella lösningar visar detta. Då har vi visat det då. C. Undersök om det finns något samband mellan a och b, den ekvationen. Ska vi titta nu då? Då har vi f av x är fortfarande ax upphöjt till 2, addera med b. F' x är 2ax. Så har vi ax upphöjt till 2, addera med b, de ska vara lika. Lika med 2ax. Så har vi ax upphöjt till 2, subtraherar med 2ax, addera med b är lika med 0. Och så om vi subtraherar båda led med 2ax. Där, nu blir det 0. Så om vi dividerar allt med a så får vi x upphöjt till 2, subtraherar med 2x, addera med b, dividerar med a, är lika med 0. Då så, pickar vi formeln igen. X är lika med negativ 2 dividerar med 2, addera med subtraherar med 1 subtraherar med negativ 2 dividerar med 2 också. Så blir det lättare för er. Jag ska sudda. Negativ 2 dividerar med 2 i kvadrat, subtraherar med b dividerar med a. Så har vi 1 adderar med subtraherar med 1 subtraherar med b dividerar med a. Då vi är intresserade med den som är uppe, så har vi a subtraherar med b dividerar med a. För att ha två lösningar, det måste vara större än
noll. Så har vi, får vi två lösningar. Om det är exakt samma med jag skriver som ingen förstår. Lösningar. Så. Om det är lika med noll så bör det vara en lösning. Om det är mindre än noll så har vi inga reella lösningar. Så det blir komplexa tal då. Men vi är intresserade med två lösningar. Om ni förstår inte när det är lika med 0, när den här är lika med 0, då har vi bara den här som är root. Så har vi bara en lösning då. Okej? Så när det är större än 0 så blir det två lösningar. Så har vi, det måste vara, den här visar att om vi ska ha, om vi sätter här båda led med 1 då. Så har vi negativ b dividerat med a är större än negativ 1. Och sen b dividerat med a är större än, nej. Om vi multiplicerar båda led med negativ 1. Så blir det, byter vi riktningen mindre än 1 blir det. Så har vi b är mindre än 1. Så det måste vara deras förhållande. Det spelar ingen roll vilket A eller vilket B, så länge B är mindre än A.